Oj, oj, oj. Svårt. Servas. Så sånt tempo just nu. Vunnit break. Challenger-final också. Vunnit 6 futures. Det är börjat ta slut. Där ser vi Kenneth Kalsen dricka en vatto. Surplas hällas i en vatto. Ja, det är rätt. De är mycket goda. Ja, känner vi igen mer den där fåranen. En fri dag, Patrik. Får vi ändå se. Det var inte lätt att vara domare. Kanske ibland lättare att spela än att döma själva. Som igår. Ja, igår fick du vara nere 4 gånger, men under förra TP-open var det inte en enda gång. Nej. Ja, nu är han arg. Holger Rune på sig själv. Holger Rune är mycket arg och det är 0-30 nu, Patrik. Tre setbollar. Tre till och med. Detta format, ja. Första räddad. Det här är slut, första set. Bakom Holger ser vi en Bidi Badoo t-shirt. En av sponsorerna där. Och där har vi Clara Towson och coach och mamma Towson, Patrik. Mm, hon gör sig redo för damfinalen. Det är i vår studio. Japp. Streamingstatistiken väldigt många. Väljer in flera tusen tittare. Ja, från både Danmark och Norge. Så just nu fler tittare från de nordiska länderna än vad det är i Sverige. Kan bero på lite på vädret också. Ah, lite sämre väder så... Dåligt tennisintresse, säger jag. Skäms. Skärpning med det. Det här är bra spel. Ja, det ser ni. Come on. Come on. Holger Rune. Kolla in den fåren, Patrik. Ja. Noll här. Ja, där stressar han Durasovic genom att köra serve och volley. Springer fram. Välkommen, Klara. Thank you, thank you. Ja, där har vi Klara. Titta. What do you think about of our wonderful t-shirts, colorful. Very colorful. Yeah. Too colorful for you? I like to keep it a little classy. Yeah, after this one. It's a good question. I'm going back home for the second time. Top ball. Oh. Där har vi andra set. Holger Rune och vi går hela vägen, Patrik, till tredje set här i herrfinalen. På stan igår. Ännu värre idag, lördag kväll och fint väder. Ja, den missar den inte, Durasovic. Nej, den missar inte. Trivs väldigt bra här. Håkan Eriksson har ju fått kasta ut tidigare, mer eller mindre. Ja. Oj, oj, oj. Det är bra gjort av Durasovic. Ja, ta han första gamet.
Anton Mattsson där på plats i publiken. Lojalt, stort fan av TP, det gillar vi. Och till Båstad för att kolla på TP Gardell Open, Patrik. Mattsson bilder. Nej, det är inte. Det är en annan Mattsson. Oj, oj, oj. Det här är bra gjort. Ja, vill... Otrolig. Den sitter. Precis. Och han vinner poängen. Holger Rune. Han får den till slut. Det är en helt otroligt viktig gol där. Ja, där breakar han. Slice av Holger, titta. Oj, hinner den? Den är, den är faktiskt lång och det är gen. Det är två lika. Eller Holger Rune som vinner TP Gardell Open i Båstad. Den där är riktigt bra slagen. Stanna kvar i matchen. Här ser vi hans favoritmönster. Kick ut på backhand och sen döda rak. Kolla, vi har ett tiebreak, Patrik. Stopp boll. Ja, där är Rune. Oh. Spela såklart, men det ser bra ut för Holger här. Wow. Kolla på den! Och det är 5-3 Rune! Ta på linjen. Oj! Vilket försvar! Ah, han missar den. Att han missar den är lättaste av de alla slagen. Kommer fram på den. Oj, oj. Ja, det är en helt otrolig boll, Patrik. Ja, vilken... Fint 5-5 i tredje sets tiebreak. Ja, vilken underskruv han fick på den. Det är tävlingens volley. Ja, otroligt läge också att slå den. Alltså, kolla in den här volleyn av Holger Rune. Kolla den där underskruven. Oj, oj, oj. Oj, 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 som han svarar. Vilket sätt att... Viktor Turasovic. Så att det är rätt flera tusen ute som streamar den här matchen också. Den är bred. Den är bred. Och det är Viktor Durasovic som skaffar sig sin
första matchboll. Och andra den är lång. Durasovic vinner TP Gardell Open i Båstad, Patrik. Victor Durasovic för Norge. Ja, fantastiskt. Vilket spel i den här finalen och vilken dramatik det blev också. Victor Durasovic vinner 4-1, 2-4, 4-3, 8-6 här i avgörande tiebreaket mot Holger Rune.